Den blev inte alls bra. Det här liknar ju, man kan dra en parallell här, när Charlie Parker skulle göra en inspelning. Han försökte med ett solo om och om igen. Han kunde göra massor av olika inspelningar, men han var aldrig nöjd. Jag är aldrig nöjd med någonting. I det fallet så kan jag säga precis som Giacometti. Jag är aldrig nöjd. Jag är alltid misstänksam mot konstnärer som säger: åh, jag är så nöjd med det jag har gjort. Men det är ju ett öde att bära på också. Man kan inte säga att det är roligt att skapa konst. Jag kan tänka mig en konst helt utan former. 1967 ställde jag ut på Galleri Hedenius i Stockholm. Då ställde jag ut en helt vit, tom yta. Lite provokativt. En formnegerande bild. Efter utställningen så blev den där bilden kvar på galleriet. Och sen går år, ja faktiskt decennier går. Och jag träffade Mikael Hedenius i Paris på en konstmässa där, FIAC. Och då frågade jag honom: har du kvar den där grejen jag ställde ut hos dig då? Han såg på mig och så berättade han lite generad att han hade slängt bort den. Men jag har tänkt på det där, och det var ju alldeles riktigt egentligen. För den där formnegerande ytan, den avsågs ju att fungera bara där och då, som ett slags centrum för det andra som visades. Men det märkliga är att få grejer som jag har gjort har jag under åren tänkt på så mycket som den. Rune Hagberg är ju en konstnär som inte vill ha någon avsikt. Han väntar på det ögonblick där själva konstviljan så att säga vaporiseras. Han väntar på det ögonblick där man kroppen, tanken, allt fokuserar på en enda punkt och det bara smäller till. Ja, det fanns en gammal kinesisk konstnär som hette Huang Pin
kung. Han sa någonting, tycker jag, som är värt att begrunda. Han talade om, han levde på 1800-talet, men han talade om de gamla. De gamla, sa han, de koncentrerar sig på det som är utanför pensel och tusch. Det är det som är det svåraste. Och det är där man kan finna den unika vägen. Idag så kan jag inte förstå att jag vågade syssla med en typ av bild som jag gjorde. Som bröt mot allt som var etablerat, mot alla regler för hur konst ska göras. Och dessutom gjorde jag det i en småstad. Jag satt ju inte mitt i Paris eller Milano eller New York, utan i en liten svensk småstad och gjorde det här. I mitten på 50-talet sedan så fick jag kontakt med en japansk konstgrupp som heter Bokujin, som sysslade med en typ av bild som stod väldigt nära, jag faktiskt överensstämde med den typ av bild som jag hade sysslat med. Och det gav på något sätt mig, vad ska vi säga, bekräftelse på att man kunde arbeta så här och söka någonting på det här sättet. I mitten på 50-talet så blev jag inbjuden av den här gruppen att ställa ut i Tokyo och i Kyoto. Och jag ställde ut då tillsammans med en del andra amerikanska och europeiska målare. Jag kommer ihåg att Henri Michaud deltog och Michel Sefort. Och i Amerika så var det ju då action painting-målarna. Japanerna ville ha kontakt med Europa och Amerika. Vad som är upp och vad som är ner på en målning här, ja, det vet inte jag själv. Därför att jag jobbade ju inte traditionellt med en duk på ett staffli, utan jag arbetade ju på ett horisontalt bord, ett arbetsbord. Och där dansade jag runt bordet, så en form kom från ena hållet och en annan form kom från det andra hållet. Så det får den som äger målningen får hänga den precis som man vill. En berömd historia. Man får säga att den är zen-buddhistisk. Det var en mästare som skulle hålla en föreläsning i ett kloster. Och hallen är fylld med munkar som ivrigt väntar på den store kände mästaren. Han kommer in och det går ett sår genom församlingen. Han stiger upp i talarstolen, men just när han ska ta till orda så hör man en fågel som kvittrar till, liksom rispar en reva i den tystnad som har uppstått innan den kände vishetsläraren ska tala. Han står då tyst en stund
Och sen säger han: föreläsningen har hållits. Det som kan sägas blev just nu sagt. Och sen så lämnar han hallen. Ja, man talar idag mycket om katederundervisning som någonting negativt. Och jag tycker det där är inte riktigt. Visst var det för mycket katederundervisning, men vi hade ju lärare som var oerhört intressanta och som kunde tala om saker och ting så att man satt med spänd uppmärksamhet. Vi hade, minns jag, en lärare i kristendom. En lärd man. Han var så lärd så att han sedermera blev professor i teologi vid Åbo universitet i Nya testamentets exegetik. Han använde ofta svarta tavlan. En gång framhöll han att alla religioner har en gemensam djupdimension. Och det var väl då, vill jag minnas, som han skrev på tavlan: religio perennis. Och jag tyckte det där lät snyggt. Det betyder ju alltså den eviga religionen. Vi kunde inte alltid följa med i alla komplicerade tankegångar, men vi försökte. Och jag har förstått under åren sen att mycket av vad han lärde oss har burit frukt. Jag minns också när han skrev på tavlan ett annat sånt där uttryck som jag tyckte lät snyggt. Och det var: den apofatiska teologin. Det är alltså den negativa teologin. Det betyder ordagrant bortom talet. Man kan aldrig utsäga sanningar om Gud. Det enda vissa är att han inte är någonting av det vi kan föreställa oss. Eller det vi kan uttrycka. Och jag minns när han berättade om en kyrkofader. Han hette Gregorius av Nyssa. Han levde på 300-talet. Han ansåg att varje begrepp om Gud inte bara var ett tomt sken, utan han spetsade till det och sa att i så fall så är det en avgud. Det där är också en sån där grej som sitter i minnet på mig. Och jag tyckte det lät bra och tycker det än idag. Och här grundlades kanske den apofatiska attityd som jag sedan kommit att vidhålla under åren. Både i konst och liv. Jaha. Mm.
här är vackert. Och det här, det är det bästa jag har antecknat. Rent sociologiskt är Rune Hagberg en konstnär. Rent socialt sett så är han, rör han sig på konstscenen. Han ingår i själva konstbegreppet. Det gör han ju som är väldigt generöst på 50-talet. Det är klart han gör. Men det är någonting som ligger utanför honom. Jag tror inte han bekymrar sig så mycket om det. Och han gör inga skrivtecken. Han gör rörelser, processer mot en yta, och de är så lite teckenlika som möjligt. De är så mycket avtryck av ett ögonblicks koncentration som möjligt, så att han till och med kan så småningom dölja dem. Han kan ju rulla ihop dem. Man vet att de finns där som en slags rest, men eftersom vi inte kan läsa dem, eftersom de inte är traditionell konst där man så att säga rent estetiskt ska kunna sitta och njuta av dem, då behöver man inte heller titta på dem. Det räcker med att man vet att de är där. Man vet om att de är där. De finns där som en slags tankar, eller snarare ska vi säga slags paradoxalt frånvarande tankar, hur det nu kan se ut. Det är den paradoxen dold i och det objektet som inte avses att vara estetiskt. Formatet betyder ingenting. Materialet betyder ingenting. Det är ett redskap för att fånga mellanläget mellan ögonblickets nu och det som var, mellan konsten och icke-konsten, och försöka hitta en väg, spänningspunkt mitt däremellan, och notera det, ja, han var där. Utanför sig själv. Inte Rune Hagberg säger I was here, utan jag var utom mig, bortom mig. Och då skedde det här. Och det finns noterat på hans bilder. Paradoxalt närvarande och frånvarande på samma gång. Saker kommer ju till i ateljén, antingen i stan eller ute på landet. Jag har ju arbetsutrymmen på två håll. Sen presenteras de på olika sätt. På traditionellt sätt hängande på väggen som väggreliefer, eller också på socklar. Och ibland med en glashuv över, men jag också helt enkelt låtit presenterat sakerna liggande på golvet. Jag bryr mig inte så mycket om det där. Det där får curatorn bestämma, eller galleristen. Jag gör mina saker och sen får andra ta hand om dem.
här har jag några saker som har legat i skymundan i många år, flera decennier, 30-40 år, som jag plockar fram. Till exempel den här, den visar ju vad som hände på slutet av 60-talet när jag börjar riva upp ytan här. Jag målade inte bara ett tecken så här, utan dessutom så började jag riva med fingrarna. Så bilden söker sig liksom ut i rummet, kunde man säga. För den blir ju tredimensionell. Och det här är början till det som jag håller på med idag. Det här som man kallar för bildrullarna. Det är ju flera grejer här som jag tycker inte... De är så tokiga. Nu är det ju så här att de här ska ju uppfodras på ett hårda skivor så att de blir släta. Innan jag började med en sån här sak då, så la jag lager på lager av papper så att jag kunde inverka på ytan med fingrarna, med händerna. Ja, här ser man ju hur pappret liksom vill rulla ihop sig. Början till en rulle. Jag har förresten ett exempel på precis en tidig rulle här. Här ser man ju, här är ju verkligen ett exempel på en tidig ihoprullning. Fortfarande ligger rullen på en duk eller en panå. Men så småningom så skulle ju rullen rulla ihop sig helt och vilja lämna bakgrunden, inte höra ihop med någon panå eller någon duk, utan den vill leva sitt eget liv. Det här är ju själva handlingen som är det viktiga. Man kan väl diskutera om det här är en bra bild eller en vacker bild, en estetiskt tilltalande bild. Jag tror att det är fel på samma sätt som man säger inte att ett dadaistiskt verk är vackert, utan det hade en betydelse då. Så det här som händer här är också en handling som var viktig i mitt konstnärskap. Sen har ju det här fortsatt till det jag gör idag. De här lite större, kanske mer auktoritativa rullarna som jag gör idag och som jag ställer ut. Det finns ju hos Rune, som hos mig, en bildstormare, någon som älskar bilder så mycket att man vill röja undan allt det som stör bilden. Det kända uttalandet, vad man inte kan tala om det måste man tiga. Och ändå måste man fortsätta att tala om just denna sköra tystnad. Och det gör Rune, det gör konstnärer. Det är den omöjligas konst som de måste söka sig fram i. Och för Runes del söker han sig ner till den yttersta kärnan, det första penseldraget där allt börjar och allt är redan formulerat. Det är makalöst. Jag söker hela tiden en fördjupning. Så fort jag märker att jag upprepar mig så kastar jag bort det jag gör. Men det är många som tror att jag... Det är så många konstnärer som har funnit sitt fack, sin lilla nisch i väggen och sitter där. Men jag tror inte man kan säga det om
mig, utan jag fortsätter mina undersökningar. Vad var det Cézannes sista ord? De var je continue donc mes études. Jag fortsätter mina studier. Och det gjorde till exempel en sån som Helene Scherfbeck och många andra. Och det kan jag verkligen säga, att med en viss sorg kan jag i efterhand konstatera att jag försökte visa Rune Hagberg i Lunds konsthall. Han sa nej. Ett nej som jag tyckte att jag måste respektera. För jag mötte då, tycker jag, en konstnär som såg sin arbetsprocess viktigare än att finnas med i de stora institutionerna. Men jag beklagade, därför att jag önskar så att fler människor kunde säga, ja, Rune Hagberg, honom såg vi där. Nu finns ju ständigt Rune Hagberg på de små utställningarna. Han finns där, oftast i ganska meditativa rum. Men att jag inte kunde förmå Rune att ställa ut i Lunds konsthall när jag nu hade chansen, tyckte jag. Jag beklagar det. Det har alltid funnits åt mig en dragning mot tystnaden. Men jag har ändå inte helt avstått från form. Jag har valt det som man kunde kalla för gränsens position. Den som varken är form eller tomhet, utan själva rörelsen fram och tillbaka. Ett pendlande mellan form och icke-form, mellan tal och tystnad. Det rör sig aldrig om ett dera av det där, utan alltid de båda. Ibland formulerar jag, ibland drar jag mig tillbaka in i formlösheten. Får jag citera en liten text ur Gamla testamentet, en välkänd text, följande. Du ska icke göra dig något beläte eller någon bild, vare sig av det som är uppe i himlen eller av det som är nere på jorden eller av det som är i vatten
vattnet under jorden. Det här är en märklig text. Och Immanuel Kant, den store filosofen, han säger om det här avsnittet: kanske finns det ingenstans i Gamla testamentet inget ställe som är sublimare än denna befallning. Det skrev han 1790 i sin intressanta bok Kritik der Urteilskraft, en bok som jag tidigt kämpade med. Ja, salladen ser ju fin ut här. Den kommer här. Det är en sån här plocksallad och dillen kommer ju bra också. Och persiljan här. Men det kommer ju mycket ogräs här också. Och det är ju precis som inom konsten. Det mesta som växer fram under mina händer, det är ogräs. Och det måste jag rensa bort. Så att bara det som har kvalitet blir kvar. Ja, teckningsundervisningen förr kunde ju vara ganska slentrianmässig. Jag minns en period när vi fick måla ett ämne. Vi hade fått oss förelagt att måla ett äventyr som vi hade varit med om. Och för min del då så kom jag att tänka på en gång uppe i norr när jag hade olovandes gått in i en gruvgång. Jag gick över ett staket och gick in i gruvgången. Och det blev mörkare och mörkare. Och till slut så stod jag i totalt mörker. Och fascinerades av detta mörker. Och droppljud som jag hörde där. Men så plötsligt så skulle jag vända. Och då upptäckte jag att jag hade förlorat all uppfattning om riktningar. Och jag svängde på kroppen och till slut så blev det här svarta fyllt av skräck. Och jag gick och stötte mot malmväggar. Men så småningom så upptäckte jag i det svarta en skiftning. Och just det ögonblicket, det kommer längre fram i livet. Målningar av Ad Reinhardt, den amerikanske målaren, att påminna mig om. Och jag går mot denna skiftning i det svarta och så småningom så ser jag liksom spotlight ingången och jag är fri, jag är ute. Och det här, den här upplevelsen som var både lustfylld och skräckfylld på samma gång, det var det äventyr jag skulle måla. Och jag tog min penna och det gick bra att rita när jag var på väg in i gruvgången. Men sen skulle jag måla mörkret. För det var ju det väsentliga. Och då blev det problem. Och det slutade helt enkelt med att jag satt där med en helt svart. Pappret var helt svart. Jag satt framför en svart kvadrat. Och jag började om igen och gjorde ett nytt försök. Och det slutade också med att det blev en svart kvadrat.
Och en tredje gång satte jag igång och målade mörkret. Och det slutade också med att pappret blev helt svart. Så jag satt där med tre svarta kvadrater. Och plötsligt så upplevde jag att jag hade klarat av uppgiften. Den min upplevelse där uppe i gruvgången i mörkret skulle gestaltas på det här sättet. Jag satt och var riktigt nöjd med mitt resultat. Kanske på samma sätt som Malevich satt och var nöjd med sin svarta kvadrat som han hade gjort några år tidigare. När det här hände hade han nyligen dött. Men sen kom läraren och tittade. Och han sa, men vad i herrans namn har du målat? Tre svarta pappersark. Och då berättar jag om min upplevelse. Och då ska jag säga, då måste jag säga till hans förmån att han reagerade väldigt bra. Han sa, ja men det är bra. Du har ju målat det du var med om. Och det är lika bra som om du målar en solnedgång eller någonting annat. Ja, det är ju ett problem det här med titlarna. Vad ska man kalla en bild? Utan titel är ju en möjlighet. För min del så har jag på senare år valt en dikt. Det har till exempel varit Björling och så har jag låtit varje rad bli titeln på ett arbete. Det visar sig att betraktarna tycker ofta att det finns ett samband mellan titeln och bilden. Märkligt nog. För jag låter alltid slumpen avgöra vilken rad som ska stå för en viss bild. Den här gången har jag valt ett mycket, mycket gammalt verk. Nämligen Tao Te Ching. Från 500-talet före Kristus. Och jag har valt ur kapitel 14 där, 4:14, så jag har valt 7 rader. Och de låter så här. Vi söker gripa, men fångar icke. Det kallas det ogripbara. Det glider tillbaka in i sin intighet. Därför kallas det formlöshetens form. Bildlöshetens bild. Därför kallas det undflyende. Daos oändliga räcka. Det är de 7 första titlarna. Ja, det här är en äldre målning. Den här gjorde jag för 40 år sedan. Och det är den enda målning här som inte är gjort på senare år. Den heter Ihua. Det är kinesiska ordet för ett streck. Och det har jag hämtat från en som heter Shi Taoen. 1700-tals konstnär som jag har skrivit en uppsats om en gång i tiden.
En mycket fin konstnär. Men jag tyckte det behövdes någonting som en motvikt mot allt det, alla senare arbeten här. Jo, Rune har ju precis fyllt 80 år. Vilket är helt otroligt. Men det är väl delvis därför som vi är här idag. För vi vill hylla honom lite i efterskott. Och förundras över och glädjas åt den här utställningen. Jag såg den ju först nu idag och jag höll på att falla baklänges, måste jag säga. För de där rullarna har ju blivit helt otroligt mäktiga och vildsinta, skulle jag vilja säga. Fantastiska. Och det är också fantastiskt att se en sån obruten skaparkraft. Att du fortfarande fortsätter att utveckla din konst och söka dig fram hela tiden. Samma riktning, samma mål. Men hela tiden utveckling. Rune har ju inte bara skapat konst, han har också skrivit en mängd essäer och artiklar om sin konstsyn. Och i dem har han bland annat citerat Wittgensteins tes om vad man icke kan tala om det måste man tiga. Och när jag blev ombedd att inleda den här utställningen idag så applicerade jag lite av det här citatet på mig själv, lite banalt kanske, men eftersom jag varken är konstvetare eller konstanalytiker så borde jag nog hellre tiga än tala. Hade Rune Hagberg varit tysk så hade han ju varit världsberömd idag. Varit en av de största nu levande konstnärerna som han egentligen också är. Som man skulle kunna jämföra med till exempel Malevich eller Mondrian, tycker jag. Rune Hagbergs konst är ju något av det mest väsentliga som har gjorts i Sverige på 1900-talet. Och det är ju väldigt orättvist att han inte får bli rik på detta ens på gamla dagar, utan förr eller senare så kommer det rätta värdet att uppstå. Ja, jag skulle ju vilja göra någonting som aldrig tidigare har gjorts. Jag kommer att tänka på Immanuel Kant. Han skrev ett arbete för över 200 år sedan som heter Kritik der Urteilskraft, kritik över omdömeskraften. Där talar Kant om regler. Konstnären ska följa reglerna när han ju målar till exempel en tavla. Varifrån kommer reglerna då? Jo, säger Kant, det finns konstnärer som skapar nya regler. Och sen kommer andra konstnärer och anammar de där reglerna. Men när konstnären då skapar de här nya reglerna, varifrån tar han dem då? Jo, säger Kant, det är naturen som skapar reglerna via vissa konstnärer. Och vi känner ju alla till de här som har kommit med något nytt i konsten.
i nyare tid. Cézanne till exempel, Mondrian. De har kommit med nya regler som sedan många svenska konstnärer då följer. Varför ska du inte byta ut den? Nej, jag tycker den där är bra. Den här är inte bättre än den, så att därför kan den vara bra att vara kvar. Sen har den stått emot tidens tand också. Jag trodde kanske att den skulle vara lite skadad av regn och storm, men det är den ju. Jag föreställer mig att om man åker Sibiriska järnvägen, att på många långa sträckor så är miljön ungefär som den här. Lite av rysk folkvisa är här, tycker jag. Det var faktiskt så att på Dagens Nyheters baksida fanns, och det är ju många, många år sedan nu, en stor artikel om Rune Hagberg, och den ser jag. Det är ett stort vackert fotografi med Rune, någon bild av honom i bakgrunden, men framförallt en stor vit hund med sina fläckar på. Och sambandet med Rune som person och hans idéer och hans bilder var hisnande för mig. Och jag tänkte, där han är vill jag vara. Och det är så konstigt, men jag fick faktiskt möjligheten att i samband med det eller något senare flytta just till samma stad där han bodde. Ja, på en utställning en gång så inträdde min gamle fysiklärare, en vänlig man och en utmärkt pedagog, som jag bara hade goda minnen av. Han går omkring intresserat på utställningen. Och så stannar han inför en tavla och så säger han: en enda linje, ett enda penseldrag. Ja, sa jag. Jag tyckte att det räckte. Det behövdes inte mer. Och så sa jag, det är väl inom konsten som inom fysiken att här har skett eller sker en kopernikansk omvälvning. Till och med ett och annat hos Newton har väl börjat ifrågasättas av kvantfysikerna. När min gamle lärare sen lämnar utställningen så säger han att han har uppskattat det och det har varit väldigt intressant och sådär. Men så säger han då med lite doserande ton innan han går: men Newton, han kommer att stå sig. Och nu undrar jag undrar, han var ganska gammal då, jag undrar om han någonsin fick veta att Newton knappast har stått sig. Verkligheten är inte så lätt att förklara som Newton trodde. Det är ju svårt det här med att vi kallar det konst, vilket det naturligtvis är. Men det är ju så mycket annat också, och frågan är vad man kommer att kalla det i framtiden. Jag skulle vilja kalla det lägga det närmare vetenskapen eller kanske det filosofiska sökandet. För fast han använder sig av ett visuellt språk som sitt redskap i detta sökande om det grundläggande i tillvaron. Och det är bekymmersamt att
att våra konsthallar där detta visas mer har blivit någon slags marknadsplats för sköna hem. När det egentligen är dessa rum är ju samtalsrum, mötesplatser där vi, där människan talar till människan om människan. Ja, det här är ju en målning från 60-talet då när jag hade lämnat de där stora jätteborstarna och gick i valde finare penslar. Vilket jag höll på med fram till 68, 69, 70. Det är ju då det tredimensionella börjar, när jag börjar riva upp. Men den här är intressant på ett annat sätt. Man ser märken här. Utstrukna märken. Och det var en kritiker en gång som sa, det är väl slarvigt att du inte gör ren ytan ordentligt. Och då sa jag, ja men det är tvärtom tycker jag. Det är en så kallad palimpsest. Det vill säga märken av någonting som har varit målat där tidigare. Någon spår av det förflutna. Och då så sa han, palimpsest, vad är det för någonting? Så jag fick förklara det. Att man till exempel i det gamla Rom så strök man ju ut gamla skrifter. Hedniska skrifter ersatte dem med Augustinus och mer acceptabla texter. Det kallas för palimpsest. Och det blev ju ett begrepp i litteraturhistorien också. Det finns alltid spår i ett litterärt verk av det förflutna. Det är nog svårt att skapa någonting alldeles ur sig själv. Det finns alltid skrapningar inom en, palimpsester inom en. Men mer enkel än så här, det här håller ju på att nästan tangera det immateriella. Så att den här konsten som ska komma mycket längre fram kanske man kan se här också. Det är ju ytterst sällan som man kan egentligen säga att man blir drabbad av en bild. Drabbad så mycket att man inte vill släppa den. Man vill leva med den. Därför att den plötsligt när man såg den så förstod man att det är den bilden som jag har någonstans längtat efter. Utan att veta att det var just den bilden. Och så inträffade för mig. Det var några timmar innan en utställning skulle stänga. Jag såg då Runes bild. Jag stod där ganska ensam och jag kände då för första gången att den bilden blev en slags försoning för att jag miste min mamma så tidigt. Jag tänkte att denna bild måste jag bära med mig. Äntligen har jag hittat en bild så att jag sen kan gå vidare med den här försonande känslan. Den bilden blev jag ägare till. Jag talar nästan varje dag med den, alldeles tyst. Den här bilden hade jag sen med mig när kyrkan i Lund bad mig komma till en utbildningsdag för präster. Så sa de så här, du ska få en stor uppgift. Du ska ha med dig en omöjlig bild. Och då tog jag Runes bild med mig. Jag stod på scenen, prästerna satt alla nere. Jag högt uppe, de där nere i mörkret. Och så lyfte jag upp den här vita bilden. Jag visste precis hur det skulle gå. En omöjlig bild, en vit bild. Alla prästerna skrattade. Sen satte jag ner bilden på golvet och berättade den historien som jag nyss har sagt. Min försoningsbild. Och då ser jag 76 präster sitta och titta ner i golvet. Jag använder den bilden för att säga att vi förstår inte egentligen hur
en medmänniska tar emot en bild. Vi tar alltid emot en bild med vårt tidiga liv. Jag delar inte den kanske med någon annan. Och det betyder ingenting för mig. Men Runes bild, det är den bilden som om jag tvingades ställa det här på sin spets. Det är den bilden jag skulle ha med mig till en öde ö. Man kan inte säga att det är roligt att skapa konst. Det är ständiga misslyckanden. Precis som Samuel Beckett sa. Jag tillhör den där typen av konstnärer. Beckett, Giacometti, Edith Södergran. En dikt ska vara sönderrivandet av en dikt, sa hon. Och jag höljer in konstverk. Jag visar det inte. Jag breder inte ut duken utan jag och visar hur duktig jag är på dukens yta. Tvärtom, jag höljer in den. Precis som jag såg Fuji. Jag tycker jag har sett Fuji på rätt sätt. Inhöljt i vit dimma.